Hallå allihopa och välkomna tillbaka till The Forest. Idag sitter jag här med Nino, Kevin, Sar och Skäggfobi för tillfället. Vi får se om det är någon mer som hoppar in i gamet. Och jag har lite planer på vad vi ska göra idag. Vi behöver skövla lite skog, vi behöver jobba på våra defenses för att monstren börjar bli lite jobbigare. Det är ju så att ju längre vi är på samma plats, desto mer hittar de oss och desto mer skickar de till oss. Så att det blir svårare kannibaler, monster. Jag vet inte vad man ska kalla det. What's up? Hello. Nu har jag startat inspelning. Timberjaws. Timber. Nja! Jag duckade IRL alltså. Nja! Oh my god. Jag duckade hela jag. Ja, och välkommen till Jaws. Verkligen. Öppnar med en stock i huvudet. Det, ja. Hur många logs behöver du? Timber! Akta Jaws! Akta Jaws! Men varför ska alla fälla dig mot mig? Jag dödar Jaws. Vad är detta för vän? Varför vill alla mörda mig? Full content. Good content, yes. Wait. Nu siktar jag på dig, skägget, bara så du vet. Ja, ja, jag såg det. Det är förbannade ödla! Nu stannar den. Det är precis som att han bara retas med mig. Det är jämnt. Alltså. Get back here, you bastard! Så ja. Timber jaws. Nej, ja. Mördar du mig nu så har du det på ditt samvete. Är den klar? Eller måste vi bygga på andra sidan? Nej, det tror jag inte. Nej, kolla detta. Åh, va? Oh my god, man. How? Se. Det är så coolt! Se, hur? Jaws är sådär engineer. Ja! Hur bra som helst. Det är hur bra som helst. Vad gör han? Kolla stockarna. Kolla på linbanan, Nino. Jag ska bara döda den här förbannade ödlan. Nej, då får du missa det helt enkelt. Nej! Du hade din chans. Nej, visa mig! Vänta, vi måste skicka mer logs. Okej, jag ska skicka ett logg. Jag säger det, lätt att vi hade överlevt i... Ja. Utan problem alltså. Nu vet vi hur vi bygger stugor och linbanor och grejer. Ja. Vad är du nu då? Jag hugger ner träd mot Jaws här nu. Han har jagat ödla till andra sidan kartan. Ja, jag har faktiskt dödat tre stycken. Titta här nu då, Nino, på linbanan. Ja, jag väntar lite. Jag sitter hela tiden. Titta hitåt, vänd kameran. Nej, jag tappade det. Det funkar jättebra. Vad handlar det om då? Där nere, där den slutar. Ja, men nice. Det är så jävla bra. Jag åker dit då. Ja, gör det. Bye. Bye. Oj, jäklar vad stockar det var. Stockarna kom ju kapp, den träffade dig i ryggen. Ja, jag såg hur det ramlade. Ska jag fortsätta bygga på väggen här, eller? Ja, gör det. Vi skickar logs. Ja, men bra. Det gör vi. Fan, man kan inte skicka dem för fort, va? Nej, jag märkte det. Jag tror att vi kan bygga fort som fan. Du snodde stocken ur handen på mig. Ja, det var rätt åt dig. Kan vi åka tillbaka på den här också? Nej. Vi kan bygga till här uppe så vi kan åka dit. Måste gå neråt, va? Alltså, what? Ni kommer döda mig med såna. Nej. Stå inte i vägen. Nej, jag vill inte stå där längre. Kevin. Mm. Jag och Jaws vart ju förföljda av en sån här Big Mama, vi. Ja. Det var lite läskigt. I believe. I shat my pants. Hon var ju typ här vid vårat bas. Vid vårat bas. Fast vi fick ju en sån med jättemånga armar. Sen fick vi även en sån med... som ser ut som typ en spindel. Och där höll jag på att skita i byxorna alltså.
Det låter som Jaws. Den var så jäkla snabb också. Ja. Det var helt sjukt. Kör mig, Kevin! Oh, pop away! Bye, have a nice day. Hey, how Silva! Hamnade jag själv på att fixa stockar nu? Nej. Kolla här. Åh, där är jag, skägget. Nice. Så kommer vi ner också. Måste bygga rep. Åh, oh, jag tyckte jag hörde massa fotsteg och bygga grejer. Bygga rep? Hur gör du rep? Cloth? Massa cloth. Men vad? Cloth, va? Sen lots of cloth. Fan, jag har gått och letat efter rep hur länge som helst. Sju cloth, så är det färdig. Jag var skitglad igår när vi kom ner i... i grottan och hittade en massa rep. Det är därför det är bra att ta upp all cloth man hittar. Ja, yes. Jag behöver fan cloth så jag kan göra... Jag hade 130 eller 150 så. Stycken nyss. Ja, 66 kvar. Men fan, jag har inte min bra. Fan. Det blir oroväckande mörkt här igen. Det finns massa facklor överallt, det är bara att tända. Oj. Jag försöker skicka samtidigt. Du tog den i mina händer! Nu vet du hur det känns. Jag är så jävla rädd att man fäller ett träd på linbanan. Ja. Var försiktig med det. Jag har ju försökt jättelänge. Ja, mig eller linbanan, bara någonting går sönder. To the camp. Woohoo! Oh shit. Mommy, I'm going on an aeroplane. Var det Timmy sa innan de kraschade? And never to be seen again. Wait, what? Vart är linbanan? Någonting gick sönder. Men ja, men... Nino pajade med skiten. Nej, inte än. Jo, inte än. Vad är det? Tar en skada när... Skojar ni eller borta? Klockan åker ner, eller? Det tror jag inte den ska göra. Nej, det behöver inte göra. Jaha, jag får lägga mer kärra då som vanligt. Ja, eller bygga ny. Helt tråkigt. Helt tråkigt. Det kan väl inte vara att den har såhär... Uses. Nej, det var jag inte. Jag har inte ens åkt på en än, jag måste prova. Jag undrar om det är att stockarna gör skada på linbanan här när de åker in i den. När det blir många. Nej. För i sådana fall skulle vi satt upp den på en plattform. Så att de ramlar ner bakom. Ja. Vi får se nästa gång. Låg alla de här loggsen nu då? Här låg vi. Måste gå in och ta en läsk. I see you! Oh, jävlar! Oh, jävlar, då, det kom ju en! Varför säger ni inget? Det är flera stycken! Nej, det laggar lite. Det är hur många som helst, boys. Alltså, det är 4-5 pass här. Nej, kötta dem. Okej. You're a mean lady! Jag har ju sagt att de här sköldpaddsskalsamlarna lite dåligt. Det är huset som är på fel håll. Ja. En till, Nino. Ja. Han är så jävla äcklig. Jag får ha dem i kläder liksom. Eller hur? Ta på dig. Ja, det står en till här. Jag gjorde en stickbag. Nej, du tog sönder. Ja, det var det bäst. Nej, det är en kvar alltså. Ah. Nej, det är fler. Alltså, det är två till. Det är ännu fler. Det är ju en ute i... Ja, i buschen står de och gömmer sig alltså. Här har du en.
Jag har två på mig, tre på mig. Hörrni grabbar, är det någon som vill ta en linbana hit eller? Vad sa du? Ja, alltså det är hur många som helst där, vi blir inte av med dem. Jag kör sticker! Reinforcements are coming! De högg ner mig eller något! I will rest om jag får. Ja, jag tar honom. Han slår. Sluta skrik! Okej. Jag tror jag fick honom. Jag har tog längre. Jag åkte linbana iväg nu. Han hade ner kälken i vattnet. No! Nej, I'm taking the bodies back. De kommer mot mig! Ja, men det är massa kvar, Kevin! Running! Jag bakom dig, Nino. Nino. Jag är fortfarande! Men, dö! Och sen bara en... Alltså, jag måste ha med det sen, jag blir dödat de här. Och mat! Ja. Finns där inne. De, snälla, säg att detta går. En hel sån där i... Ah, man kan åka linbana med kroppen på sig! Kan man inte kocka dem då? Nej, det gick inte, men du kan hänga i banan när du har den på häng över axel. Fan vad kul, jag åker också med nu. Ja, men. Helt fantastiskt. I will heal fair. I'm coming. Ah, och det är en på väg en trapp där med. Nice, skägget. Kom en bakom dig. Tänkte att den gick snabbare ut där. Nej, nu kommer bakom dig! Die! Såja! Du är inte så cool längre, va? Nej. Grab dig. Han drunkna. Det var rätt åt han. Det lär ju vara mer här uppe, eller? Ja. Med skäggfobi med en kropp. Ja. Tänkte jag åka med den till basen. Logs. Jag kommer med en sån här nu. Jag skickar över nu. Vad tror du, Kevin? Är det högt nog där för att komma dit bort det är, va? Ja, det borde vara det i alla fall. Om inte annat så kommer vi en liten bit nedanför och du hjälper jättemycket. Ja. Jag speedar ju upp things. Ja. Och Nino, här uppe finns ju jättemycket klott och sånt. Finns det? Ja. Åh, oh, nice. Och resväskor och grejer. Jag kanske ska komma upp till dig istället för att samla... Ja, jag tog mig en snabb kolla nu bara. Det verkar inte vara några här nu. Just you wait. Alltså jag skämtar inte det hur mycket. Okej, där borta är en jättebas. Backing. Det är ingen just där jag är i alla fall. Det är det som är huvudsaken. Och nu börjar det bli mörkt, nu börjar jag bli rädd. Varför möter du ingen? Ja, fan, där är gruppen igen. I'm going. Va? Vad tog de vägen? De sprang upp igen. Jag hittade en teckning också. Som Timmy har ritat. Oh. Nej, pappan ger han en pistol. Good parenting. Ja. Hi. Hi. På alla de här. Det finns jättemånga såna här. På alla de hänger det klart. Nice. Hela vägen framåt här uppåt. Jag tror att vi måste sätta den. Nej, fan är den ner än så länge. Oh my god, vad mycket klar. Kevin, ser du om ja, den lutar neråt nu? Vad du? Ser du om den lutar neråt linbanan? Det fetaste vore om man får den så att den är rak så man kan åka på båda hållen. Jag ser ingenting.
I hate lizards. Jag får sätta den här alltså. Ta mig vägen. Okej, jag har... Ska vi löpa? Var tog vägen? Han sprang och hämtade hjälp nu. Shall we? Jag hör massa skratt, hör du med det? Ja. Vad här sitter ju någon. Moist. No. Ah. Kolla bakom dig, Nino. Ska jag bygga den här borta? Jaha, du bygger den där borta. Ja, du kan bygga där också. Boys. Jaha, inte. Jag tror nästan vi är i deras main bas, Nino, alltså. Åh, oh, de har matat den här gubben med tennisbollar. Hela magen är full. Jag såg vad det. Vi behöver rep. Sluta kolla in game. Oj, sorry. Det blir så jävla högt. Jag såg inte ens att den är igång. Alltså Nino, här är så mycket loot. Ser du där jag är? Jag har inte mer rep. Jag ska se mycket. Jag har hur mycket kloss som helst nu. Varenda resväska här, Nino. Open evening. Alltså, shit, vad loot! Kolla, det hänger till och med rep i taken och sånt du kan plocka. Det hänger någonting på mig. Alltså, hur vågar ni vara där mitt i natten? Nej, vågar jag inte egentligen tyst. Säg att det är ljusan dagen här. Det är så vackert och fint. Vackert och fint, är det. Ja. Vi har ju vapen. Ja. Oh! Pengar. Ja, det är bara eldarna. Det är inget så mycket rep och grejer. Och rep. Coca-Cola. Åh, oh, ja! Jag tror att jag kan göra. Och ännu mer Coca-Cola. Plocka på dig, Nino. Blocking. Blocking. Vi slår ner de här. Det borde väl gå. Varför? Ja, pengar. Det funkar att åka, Linda, dit. Och sen nice. Går man och åker tillbaka. Nu löper vi, va? Jag har ingen stamina. Hej då! Josh! Way been a cunt, Josh. Och bensindunkar. Ja, oh, nice. Fast jag vet inte vad man kan göra med dem riktigt än. Eller bensin. Till motorsågen. Ja. Ja. Ficklampa vill jag hitta. Man kan ju göra hur mycket som helst med ficklampa, väl? Uh-huh. Motorsåg och pickadoller och allt möjligt. Lysa, ja. Och lysa till och med. Och just jag hade skithäftiga kläder igår. Åh, jag förlorat dem. Det hittar man ju överallt. Men jag skithäftiga kläder. Det är ju inte konstigt att de är här nära oss hela tiden. Vi har ju byggt fan bas skitnära deras bas. Vad fan hoppade du ner? Bara rätt ner från berget. Jag tände eld här så kanske det lyser starkt för dig. Keep your friends close, but your enemies closer. Yes. Var är limbarna? Där var hon. Ska du dra? Nej. Nej. Det här blir så bra. Nino? Ja? Coming! Ser du min tändare i mörkret? Nej, inte just nu. Jag tror jag ska göra en bow. Lizard! Oj, nej just nu. Nu ska vi se. Den och den vill jag ha på tvåan. Den och... Vad är jag med? Ja, nej, men det blir nog bra. Så gud. Det brukade vara en skog här. Nej, men varför flyger du dit för ett träd, helvete? Nej, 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 nej. Är du nere i vattnet? Jag tror det gick bra. Jag tror den skulle krossa linbanan bara lite. Han dör.
Hello. Men. Nej. Ja, fjädrar, sorry. 1, 2, 3, 4, 5. Och vad var det med? Bine. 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 Kom och ta lite logs här, Jas. Så går vi och bygger trappen. Ja, jag var på väg mot det faktiskt. Jag måste äta. Okej, okej. Åh, jättegammalt kött. Mums. Alltså om det ligger så här kolbitar och, som man kan äta på grillen, så går det ju inte att lägga på något annat, eller? Jo, där. Never mind. Äter de ändå? De hjälpte ju ingenting. Så, nu är den klar. Till trappen. Så Nino, benen ger jättemycket alltså. Va? Om du äter så här ben och såna grejer. Äter ben? Ja. Nej. Människobenen. Nej. Jaws is turning into one of them. Jag är rövmålad. Det är du med. Du är rövmålad. Ja. Jag tror jag också är det. Nu är stora trapporna klara också. Nice. Frågan är om man ska dismantla den andra trappan. Nej, vi kanske vill ha kvar den. Vad var det du skulle göra? Fast jag hade velat ändra på den egentligen. Vi skulle behöva bygga lite mer stängsel där uppe. Ja, på ovansidan. Mm. Har ni fällt några träd eller? Vad är ni? Jag har sending them back. Ja, där var du. Alla facklor. Nej, inte alla tror jag inte. Här var det tända. Men hur var det? De här med dödskallar. Ah, bad guys. I see them. Dödskallefacklorna behöver vi inte tända. De tänder. Nej, de tänder ju sig själv ju. Ja, de är bad guys. So far so good. I'm helping. De kan inte åka din bana, nej. Let's hope not. Come in here. Ignore our defenses. It's so dumb. Welcome. Nu är det inte så dark, nu är det rätt fint. Jag har satt upp en till lampa. Jag tycker att vi ska komma på en sång som vi kan sjunga samtidigt som som du är rena. Vi går över dagstänkta berg.